When sled dogs chase through snow-covered forests and landscapes, and when the trees are draped in white, then Christmas is not far away in Jämtland. The Collin family still have lots of preparations to do. The Christmas banquet includes elk carpaccio with kale, a traditional potato and herring casserole, and Swedish punch protects against the cold. For Johannes Collin, Christmas marks the end of a veritable cooking marathon. Every year he devises new recipes. Varför det är jag som lagar maten i familjen är väl för att jag tycker att det är roligast helt enkelt. Och gör man det nog mycket så blir man bättre. His wife Ida runs the local village shop and has a soft spot for huskies. Hundarna ger mig ju en paus från allt annat. När man är med hundarna så är man ju bara med hundarna. Tomorrow will be Christmas. Johannes Collin and his son Valle are in charge of the Christmas tree. They're getting one from their own forest. Kanske den då? Den här? Lilla? Ja, den här, stora här. Jag ser den nere. Vad tror du? Ja. Det här funkar. Ja. Det blir bra. Och det är bra höjd på den också sen. Kommer den snart? Du får vara beredd nu för den kommer börja luta iväg snart. Vilket håll? Den kommer fara åt det hållet. Nu kommer den. Köp! Perfekt! Redan när jag är i skogen så kan jag se hur den kommer att se ut med julgransglitter och små bollar och så. Men det är ändå, varje gång man ser den för första gången pyntad så då är det jul. Det är få saker som är så mycket jul som att se en julgran med pynt och lampor. The province of Jämtland is situated in northwestern Sweden and borders with Lapland. It's a secluded location. Those seeking solitude will find it here. The village shop holds the nearly 150 villagers of Norråker together. In other villages, the people are gradually moving away. It's the only shop within a 50-kilometer radius. Ida and Johannes Collin took it over and gave it a revamp. They've expanded the range of goods and run the post office, pharmacy and a cafe. The shop covers nearly all of the locals' day-to-day needs. Together with her employees, Ida makes sure that even tropical fruits find their way this far up north. Det är här man träffas. Man kommer hit, man umgås, man tar en kaffe, sitter och pratar. Så det är både för umgänge, men såklart för maten och servicen också. Men det gör ju en by levande, att det finns en butik.
Och sen så, ja, för hela trivseln i byn så är det jätteviktigt. Vad är det här? It's one day before Christmas and the shelves have to be well stocked. Tomorrow the shop will close for 2 days. Ska du någonstans i ställningen här? Bra. Så, där. Nu var det jul. Nu är det jul. Ja. Nej, men han hoppade och frågade mig igår. Ja, men säga. Jag har inte sett något. Nej. Ja. Va? Vi har ju glömt bort att säga att kom. Ja. Nej, men det är så det är kul att de här. Johannes is preparing the Christmas banquet. The centerpiece is the julskinka, the Christmas ham. It's a centuries-long tradition for a pig to be slaughtered at Christmas. The best piece is saved for the festive meal. The ham is ideally taken from the haunch. It should cook for 2 to 3 hours. Fettet och svålen som jag skär bort, det ger vi till fåglarna i julklapp. Spadet som det har kokat i, det blir dopp i gryta. Så här uppe doppar vi tunnbröd i det. Och i lite söderut i Sverige doppar man julvört istället, som är lite mer kryddigt bröd. Så det blir lunch. But first, the prized piece of ham is left to cool down. Just behind the Collin family home are the kennels for Ida's 10 huskies. Hej, kan ni komma ut lite? Hej! Ja, vad härligt! Hej, hej! Huskies are well adapted to the cold and snow. Running, racing, and chasing each other, that's what they like to do. But they enjoy cuddling too much to be good guard dogs. Åh, det är så bråttom. Ja, det är så bråttom. Hej! Men min favorithund är egentligen han där som står och hostar lite. Han heter Yoda och han är riktigt stark, riktigt lugn och fin. Men lite blyg. Vill gärna vara lite för sig själv. Kiron här är också en av mina favoriter. Han är väldigt blyg. Kom Kiron, kom! Hej! Men han är väldigt, väldigt snäll. Han är den största och han är min bästa ledarhund. When the Christmas ham has cooled down, Johannes adds some refining touches. For this, he mixes egg yolks, mustard, breadcrumbs, and a good amount of salt and pepper into a paste. The mixture is then poured onto the ham and spread evenly over the top layer of fat. Det har ju också den effekten att det ser aptitligare ut än bara vit fett, så blir det här roligare att titta på. Finally, Johannes sprinkles breadcrumbs on top. Det är en väldigt stor köttbit, men vi äter den inte bara till jul. Vi äter den lite före jul och efter jul. Och i slutändan blir det omelett, skinksås. Man äter det tills den är slut. To ensure a golden brown and crispy crust, the ham goes into the oven at 200 degrees for around 15 minutes. Supergott. Voilà. Ja, men du får. Håll fram ditt glas här. Tack, tack. Den ser perfekt ut, skinkan. Och vad du har gjort det bra, så man kokar den perfekt. Men grilleringen är ju godast. Exakt. Och fläsket. I lag. As per tradition the day before Christmas, the Collin family enjoy a lunch of ham slices with tunnbröd bread and mustard paste. This includes dopp i grytan, namely the dunking of the tunnbröd in the pot. Fast han kanske vill att den ska ligga i länge. Varsågod. Tack. Är det mormor? Just a quick lunch today. There's still much to be done. Du behöver inte ta så mycket, va?
Ida has many customers who are unable to come to the shop themselves. They've sent Ida their shopping lists. Perfekt. Nu ska vi se här. Vad skulle jag ha här nu? Strösocker. Strösocker. Så. För dem är det ju jättebra. En del av de här bor långt ute i fjället och har svårt att ta sig någonstans. Alla som vi kör hem till, de är ju pensionärer och har svårt att själva ta sig iväg. Och bor väldigt långt ut. Ida delivers the orders herself within a radius of up to 40 kilometres, no matter the weather. If there are letters or parcels for them at the post office, then she takes these with her. In this remote area, people have to depend on one another. Hej Ida! Här kommer jag. Ja. Och här är maten. Ja. Och vet du, de har skickat en ersättning här. Ja. Men det är tydligen samma pris. Det blir Vill du ha den ändå? lika bra. Hej då! Hej Ida! Hej då! Tack snälla! Ja. Hej då! Sån! Jag tar lite till där för någon var väl lite. 4. Jag tror det där blir inte helt lätt att fördela det där alltså. Ida and her youngest son Håkan are baking spiced biscuits. Pepparkakor are also a must for Christmas time. Added to the butter, syrup and sugar are all manner of Christmas spices. Cardamom, cinnamon, ginger and ground cloves. This is all needed with flour to make a dough, which is then rolled out. En sockerbagare här bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker på. The cut-out figures will be decorated later. Så får vi jämföra vilket som egentligen var smidigast. Den stjärnan kanske. Och det där hjärtat. Mm. Så när de öppnar ugnen. Ta på den här sidan då. Ja, jag ska bara vända. I mitten då. In. Perfekt. The winter days in Jämtland are very short. Only 4 hours separate sunrise and sunset. The majority of life takes place indoors. Ska du ta den där ditåt kanske? Ida and Håkan are taking care of the Christmas tree decorations. Ja, uppåt måste vi. Vi kanske kommer måste flytta upp en del för de är inte så jättemånga kvar. Jag tror jag tar loss dem nu kanske. Ja, gör det. Allihop alltså. Tror du att du når en upp till den där som ljuset sitter på? Den där? Mm. Ja. Och den där. Vi tycker att själva granen är så fin som den är. Så vi vill se mycket av själva granen. Och, men sen blir det ju så fint med det glittriga ändå. Lamporna som glänser i kulorna är så fint så man vill ju ändå ha lite kulor. Men vi vill att man ska se så mycket gran som möjligt. Så. Blir det bra? Nu får vi göra det. Mm. The Christmas spirit is just as strong at the bakery in Norråker.
Håkan and his cousin Alma are making tunnbröd with their grandparents. You can never have enough during the holidays. The Swedish wheat and rye flour flatbread is quick to make, provided you've mastered the technique. Tryck till lite grann så det blir inte. Like crisp bread, tunnbröd keeps for several weeks as long as it's stored in a dry place. Even if the roads were impassable for a long time in the winter, there was no shortage of bread. A special rolling pin gives the flatbread its distinctive dimpled appearance. Men sopa inte här för på golvet, utan sopa den på bordet. The flatbread only goes into the wood-fired oven for a short time. The thinner the flatbread, the crispier it gets. Det är ju så att alla gör sitt eget tunnbröd och alla tycker att det tunnbröd man gör själv är det godaste. Så naturligtvis tycker vi att det här är det bästa. It's the nights before Christmas. As soon as the children are tucked up in bed, Ida and Johannes prepare some glögg, the traditional Swedish punch. Vilken tur att det var så bra lingonår i år. Tur att vi plockar så mycket. Vad härligt att göra glögg av det. Oranges give the glögg a fruity note. The right spices are essential and lots of sugar. Kanel. As well as the cinnamon sticks, Johannes and Ida add cloves and pieces of ginger. They're preparing a non-alcoholic glögg, and so they're using water instead of red wine. Some people also add whole almonds and raisins. Röra runt lite mer, ja. Precis. Så. Det ser ju underbart ut. Och att man börjar innan jul är ju för att man vill få en julkänsla. Man längtar ju till jul och då dricker man lite glögg och så känns det som att julen kommer. Jag har slagit på plattan då. Perfekt. Förberett lite. Vi gör den så här utan alkohol för då passar det alla. Då passar det barn, vuxna, de som inte vill ha alkohol. Och sen om man vill, då kan man ju blanda lite vodka eller brännvin i om man vill ha den med alkohol. Men fortfarande kan ju barnen dricka den som den är. Ida has briefly brought the fruit, water and spices to boil and left it to simmer for around 10 to 15 minutes. Now the froth is removed and everything is passed through a sieve. Sugar is added and the liquid is briefly heated up again. The punch is then bottled and can be kept for a few weeks. Christmas Day begins with a sleigh ride. Vilket duktigt, då tänker jag passa på med den då. Ida and Johannes are celebrating together with Ida's brother, sister-in-law and children. With all the Christmas preparations, the huskies have enjoyed less attention than they're accustomed to. For the past few days, they've been unable to leave their compound. Not surprisingly, they're raring to get going. För mig så är det ju helt underbart när man kommer iväg. Men först är det ganska stressigt när man ska iväg. Hundarna blir lite stressade och det gör att jag blir lite stressad. Och sitter allt fast ordentligt, man måste vara noggrann. Man inte tappar någon hund, inte någonting, inte något går fel. De är så starka.
Meanwhile, Johannes and his mother-in-law Elsa are preparing the final dishes for the banquet. Det kanske är lite för lite potatis det här. Ja, vi ser. Men det är så gott att ha lite extra som rester efteråt. Raw potatoes provide the base for a casserole, Janssons frestelse, which translates as Janssons temptation. Finely chopped onion slices are added to the grated potatoes. Smör är bra. Smör, ja. Det måste vara smör. Vad heter, men jag undrar om vi ska ha... Va? Om man ska göra med fingrarna istället. Det är lättare att få ut det. Ja, men det far ju ut sen Ja, när det blir smälter varmt. ju. Och så måste vi Johannes and Elsa create layers of potato pieces and onion slices in the buttered dish. The origins of the name Janssons frestelse are not well known. Elsa adds marinated herring, which goes between the potatoes and the onions. Traditionally, anchovies are used, but every family has its own recipe. Finally, she seasons with plenty of salt and pepper. Ingredienserna är ju det viktigaste. Det ska vara hård och fast potatis. Mycket lök tycker jag. Och så är smör ett måste. Riktigt smör. Inte margarin eller så. Utan det ska vara smör. Och grädde som man blandar med spadet, sillspadet eller ansjovisspadet. The creamy herring sauce is poured over the casserole and everything is baked in the oven at 200 degrees for around 50 minutes. This year, Johannes has come up with something special. He lays thinly sliced moose meat, which he hunted himself, on raw kale. Flakes of Västerbotten cheese go on top. El carpaccio är ju inte en traditionell maträtt. Nej. Överhuvudtaget. Och inte på julbord heller. Nej. Nej. Men jag tycker om lite annorlunda saker. Exakt. The Västerbotten cheese comes from the neighboring province of the same name. It's a pungent, hard cheese that's similar to Parmesan. The carpaccio is refined with a mayonnaise made with a mix of rapeseed and truffle oil with pine nuts to garnish. Now, Christmas can begin. Vad mysigt. God jul, Håkan önskar tomten. God jul. Stå på kul. Tack God jul. Vad tungt var det. Oj, oj, oj. Wow. Jag. Nu är det jul igen och nu är det jul igen och julen varar hem till påska. Nu är det jul igen och nu är det jul igen och julen varar hem till påska. Men det var inte sant, för det var inte sant, för däremellan kommer fastan. Ja, det var inte sant, ja, det var inte sant, för däremellan kommer fastan. God jul! God jul! God jul! Det här ser gott ut. Before Lent begins, the Julbord banquet is celebrated. Cold and warm dishes, meat and fish, light and hearty, sweet and savory, all on one festive table. The Christmas banquet is not to be rushed. It is a festival of food. Det är ju väldigt skönt när det blir jul och vi har stängt i 2 dagar.
Att få samla så här och få vila lite grann. Och nu blir det inte så mycket vila, det är väldigt mycket matlagning och man ska ställa inför jul. Men det är ju väldigt trevligt och vi umgås och det är en trevlig tid.